En resa. Ord. En biljett. Två biljetter. En passagerare. Två passagerare. Ett säte. Två säten. En resväska. Två resväskor. En ryggsäck. Två ryggsäckar. En konduktör. Två konduktörer. En perrong. Två perronger. Ett spår. Två spår. Avgår. Tåget avgår om en minut. Går. Tåget går om en minut. Väntar. De väntar på tåget. Ankommer. Tåget ankommer strax på spår 1. Reser. Familjen reser utomlands varje sommar. Hinner. Vi måste skynda oss så att vi hinner med tåget. En kupé. Två kupéer. En fönsterplats. En bagagehylla. Ett armstöd. Ett nackstöd. En tågvagn. Två tågvagnar. En mittgång. En station. Två stationer. En flygplats. En flygvärd. En flygvärdinna. En pilot. Två piloter. En kabin. Gå ombord. Alla går ombord på planet.
Ett säkerhetsbälte. Ett pass. Två pass. Ett fartyg. En färja. En kapten. En hytt.